Det finns frågor som är viktiga, men som är helt döda i den politiska debatten och i valrörelsen. Övervakning, människors rätt till privatliv och privat korrespondens är en sån fråga. I grunden handlar det om våra mänskliga rättigheter. Så vi kontaktade några olika partier för att be om en intervju. Men vi fick inte ens några svar. Vilket kanske inte är så konstigt. Att problematisera övervakning ligger just nu inte i något politiskt partis intresse. Snarare precis tvärtom. Plus att de vet från FRA-striden att frågan är jobbig och att den kan ha sprängkraft. Men vi låter oss inte stoppas. Därför begav vi oss till Stockholm och riksvalstugorna vid Sergels torg. Vi tog ett varv bland partierna, från vänster till höger. Det ska nämnas att Piratpartiets och FIs valstugor var obemannade. Och Kristdemokraterna ville inte vara med eftersom deras valstugarbetare ansåg att de inte kunde frågan, vilket man kanske får respektera. Genomgående så får jag en känsla av att partiernas valarbetare är medvetna om att övervakningsfrågorna off och online är problematiska. Men att partierna ändå inte bryr sig och istället fortsätter på vägen mot storebrorsstaten. Först ut är Vänsterpartiet och dess valstugarbetare Bengt Larsson. Nej, jag vet inte varför frågan har försvunnit. Det finns ju massa andra frågor som har försvunnit helt i den politiska debatten. NATO-frågan är ju en annan sån som är borta. Övervakningsfrågan var ju rätt stor för ett antal år sedan. Ja, men man verkar ju vara rätt överens politiskt. I alla fall i den oppositionen, alltså den nuvarande oppositionen och S. Sen finns det ju... Även Miljöpartiet har ju sina tvivel, va? Ja, om du går tillbaka till den här FRA-debatten som var för, vad kan det vara, 10 år sedan, va? Och när delar, i alla fall ett par av dåvarande Folkpartiets ledamöter övervägde in i det sista om man skulle rösta på för eller emot. Sen vek man ju ner sig på sluttampen. Tror du att folk i allmänhet är intresserade av övervakningsfrågorna ur ett, vad ska jag säga, människorättsperspektiv fortfarande, eller är folk för rädda? Jag tror inte de är för rädda, men frågan har försvunnit och i och med det så försvinner den i diskussionen, och då tror jag bara att då blir man inte så engagerad i det. Sen är det ju vissa föreningar eller ett antal personer som försöker få upp den på agendan, men jag tror att det är jättesvårt. Då står vi vid Miljöpartiets valstuga på Sergels torg. Vad heter du? Jag heter Thomas Eriksson och jag är regionråd för Miljöpartiet. När det gäller övervakningsfrågorna, ja. Så var ju fram till inte för så väldigt länge sedan Miljöpartiet väldigt starka kritiker mot övervakningsstaten. Mm. Nu verkar ni ha övergivit det helt och hållet. Hur kommer det sig? Jag tycker nog inte vi har övergivit tidigare ståndpunkter när det gäller övervakning och bevakning. Däremot så måste man ju hela tiden anpassa politiken efter den värld som vi lever i. Ska vi ha mer eller mindre övervakning? Om vi ska ha mer eller mindre övervakning, vi behöver naturligtvis ha... generellt sett ska man naturligtvis svara att man... Eller är det naturligtvis så att vi ska... övervaka våra medborgare så lite som det behövs. Däremot så måste vi ju också värna varje medborgares säkerhet. Så en viss form av övervakning kommer det alltid att behöva finnas för att se till att vi inte har individer som på olika sätt hotar vår säkerhet och vår demokrati. Har det varit någon debatt inom Miljöpartiet om att man kan ha, om jag får uttrycka mig lite spetsigt, sålt ut integritetsfrågorna för makten? Det har nog funnits en debatt inom Miljöpartiet, inte minst på gräsrotsnivå, om liksom kompromissande generellt kopplat till regeringsmakten. Kanske inte så specifikt just inom det här området däremot, skulle jag vilja säga, utan det har nog gällt inom i så fall alla områden. Och det är ju en sån typ av avvägning man alltid får göra när man väljer att sätta sig i regering. Man får alltid kompromissa i regeringsställning. Jag står nu här vid Socialdemokraternas valstuga vid Sergels torg. Vad heter du? Gunnar Söderholm.
En av de frågor som absolut inte är aktuell i valrörelsen bland de frågor som drivs, så är det ju frågan om övervakning och personlig integritet. Samtidigt är det rätt viktiga frågor. Hur mycket övervakning tycker ni att vi ska ha? Ja, alltså jag tror att det här är ju inte en stor fråga som diskuteras i partiet, men jag tror att vi accepterar i allt större utsträckning kameraövervakning där, på platser där folk känner sig osäkra att gå. Och det handlar om tunnelbanan, men det handlar också om gator och torg. Och att de flesta uppfattar att det bidrar till tryggheten. Det är ju mycket övervakningslagar som inte bara inriktas på de som är misstänkta för brott, utan mot alla, som till exempel datalagringen, där man lagrar data om alla människors alla elektroniska kommunikationer. Kan inte det bli en risk? Jo. Men ändå blir det så. Ja, jag tror att alltså som brottsligheten utvecklar sig och sånt där, så är det väldigt mycket av sånt som var otänkbart för, ja, för datorernas tid eller mobiltelefonernas tid, som plötsligt man måste på något sätt acceptera. Jag menar, vi talar om samkörning av register som var ju otänkbart bara för 10 år sedan, men där välfärdsbrottsligheten uppdagas där man kan samköra och sånt där. Så att det är, där tror jag att det kommer att bli stor skillnad, och det blir i den meningen större övervakning utav medborgarna. Ser du något problem med det? Ja, det är ett jätteproblem. Men det betyder ju inte att man ska avstå. Därför problemet att inte samköra register kanske är ännu större än problemet med att samköra register. Så att problemet med kameraövervakning är att vi känner oss alla iakttagna och sånt där, och att det kan naturligtvis missbrukas i händelse av en totalitär makt och alla de risker som är förbundna med det här. Men alternativet är att vi inte har kameraövervakning, att vi inte kan uppdaga brottslighet, att vi inte har foton på de som utav gatuvåldet som finns ute. Det är klart att det är liksom inget utav alternativen är problemfritt, utan det gäller ju att hitta en avvägning. Rätten till personlig integritet, rätten till privatliv, rätten till privat korrespondens, det är ju grundläggande mänskliga rättigheter. Ser du någon risk med att vi börjar närma oss en punkt där vi sviker de mänskliga rättigheterna? Ja, alltså i en mening kan man ju säga att oavsett vad samhället har möjligheter att ingripa, så länge jag använder kreditkort, jag använder en mobiltelefon eller överhuvudtaget digitala tjänster, så är jag ju utav de stora multinationella digitala företagen som Google och Microsoft och med andra, är jag ju iakttagen. Jag är den, liksom uppdaterad, och de har massor av information om vem jag är. Och det är det digitala samhället, globaliseringen, innebär naturligtvis ett jätteproblem. Vad gör vi om Google och Facebook börjar sälja sin information till kineserna och deras väldigt sofistikerad övervakning utav människor? Det är klart att det finns fruktansvärda perspektiv, men det är inte bara en fråga om samhällets kontroll och storebrors kontroll utav oss vanliga medborgare, utan det hela det etablerade digitala umgänget som vi har. Google och Facebook är ett problem, men kan staten veta för mycket om sina medborgare? Absolut, visst kan den det. Har du någon gräns? Kineserna är väl ett typexempel där vi tycker att deras ansiktsigenkänning, och att du plötsligt så får en böteslapp därför att du har gått mot rött ljus, därför att någon kamera har känt igen dig och sett och filmat och sånt där. Det är klart att staten kan se alldeles för mycket. Och inte minst att jag menar, i de här totalitära samhällena, om du blir igenkänd på ett olämpligt möte där det har funnits oppositionella och du associeras med dem,
Det är klart att du kan inte röra dig fritt, utan måste hela tiden tänka på att nu måste jag gå på ställe där jag inte blir associerad med någon som makten är fientlig mot. Självklart är detta ett problem. Då står vi vid Centerpartiets valstuga vid Sergels torg. Vad heter du? Rasmus heter jag. När det gäller övervakning, hur mycket övervakning tycker du vi ska ha i vårt samhälle? Det där är en väldigt komplicerad fråga, för man måste ju väga, varje gång man övervakar så är ju det oftast utifrån något samhällsintresse man rättfärdigar det. Och samtidigt måste man ju alltid väga det mot den personliga integriteten och den personliga rätten till sitt privatliv helt enkelt. Så det beror faktiskt på, jag måste vara så här tråkigt politikersvar, men det beror lite på i vilket syfte övervakningen i sådana fall bedrivs, tycker jag. Övervakning idag, till exempel när det gäller datalagringen, den tenderar ju väldigt mycket att inte inriktas på de som är misstänkta för brott, utan att övervaka alla i samhället oavsett om de är misstänkta för något brott eller inte. Vad tycker ni om det? Just det med datalagring är inte jag expert på, om jag ska vara ärlig. Om jag minns rätt, du får rätta mig om jag har fel i det här faktiskt, så är det väl att internetleverantörer måste lagra en viss tid den internettrafik som de har liksom tillhandahållit, om man säger så. Ja, även telefonsamtal. Ja, men precis, exakt. Och sen så kan väl polisen begära ut det ifrån dem. Det är så det ser ut, eller hur? Nu vet jag att vi har en ny, tror jag i alla fall, en ny datalagringslagstiftning på gång, om man inte har röstat igenom den redan. Det ska ju bli spännande att se vad den innehåller helt enkelt, för det är ju som sagt väldigt viktigt att vi väger den personliga integriteten mot liksom det legitima intresset av brottsbekämpning. Men massövervakning kan jag väl säga så personligen att jag tycker inte det är motiverat någonsin, utan det måste finnas någon typ av konkret misstanke bakomliggande för att det ska vara motiverat. Vad ser du för risker med för mycket övervakning? Nej, men det finns ett fint tankeexperiment som man kallar för panoptikon, tror jag lite. Eller jag tror man kallar det panoptikon. Och det är så att man vet inte om man är övervakad eller inte, men man anpassar sitt beteende baserat på risken helt enkelt, eller chansen då, beroende på från vilket håll man kommer, att man är övervakad. Och jag tror det finns något viktigt i liksom det tankeexperimentet, att friheten i vårt samhälle är lite avhängig att vi känner oss fria att kunna agera. Det är klart att man inte ska vara fri och agera brottsligt, men i ett fritt samhälle där vi kan liksom byta åsikter och ha öppna diskussioner med varandra, så tror jag också det är viktigt att folk upplever sig som mycket övervakade. För jag tror att den här känslan av att vara övervakad påverkar oss väldigt mycket. Även om folk inte säger det, så tror jag att den gör det. Och den påverkar mig bland annat och mina beteendemönster i vissa sammanhang. Så ja. Finns det något skäl för den som är kritisk mot övervakning och rösta på Centerpartiet? Jo, men det skulle jag nog säga. Centerpartiet är ett av de partier som har drivit integritetsfrågor hårt egentligen sen sen ett tag tillbaka. Det var ju väldigt mycket uppmärksamhet kring till exempel FRA, när både Annie Lööf och Fredrik Federley då till slut röstade ja till FRA-lagstiftningen. Det var ju också under löftet att man inte skulle utöka den på vissa sätt. Nu har ju regeringen och riksdagen röstat igenom en ny FRA-lagstiftning här i höstas, där man exempelvis gav utländska myndigheter åtkomst till uppgifter om svenska medborgare helt enkelt. Och det var ju ett av villkoren att man aldrig skulle göra det i den första FRA-lagen. Så där bröt man ju liksom det löftet som man gav. Och där röstade vi nej, exempelvis. För det är viktigt, som sagt, den här växelverkan mellan personlig integritet och andra berättigade samhällsintressen är viktig. Så det skulle jag säga ja. Det känns som ett sluttande plan idag, där man börjar med att man inför någonting som låter välmotiverat, och sen så utökar syftet hela tiden. Precis, och jag tror också det, att så länge man motiverar, om man motiverar liksom den personliga integriteten utifrån någon typ av liksom subjektiv värdering, att liksom gemene man värderar det så här eller gemene man värderar det så här, det tror jag väldigt snabbt leder till ett sluttande plan också. För att det kommer alltid finnas samhällsintressen som är stora. Just nu har vi till exempel ett problem med gängrelaterad kriminalitet. Folk upplever sig som väldigt otrygga i Sverige. Och då blir det så att de flesta gör avvägningen att jag är inte kriminell, och därför tycker jag det är berättigat att övervaka mer eller mindre alla för att bekämpa kriminaliteten. Det tror inte jag är
en vis definition av den personliga integriteten. Den personliga integriteten måste betyda någonting. Det måste finnas en substans i den som inte är avhängig just det här liksom subjektiva och vad gemene man tycker. Så jag tror att du har en poäng i det med det slutande planet, att så länge vi har en personlig integritet som är liksom inte har ett substantiell definition, en objektiv definition, så tror jag att det slutande planet kommer fortsätta faktiskt. I Centerns valstuga sprang jag även på den tidigare riksdagsledamoten och ledamoten av Europaparlamentet Fredrik Federley. Han sitter visserligen i politisk karantän och tittade bara förbi valstugan för att hämta valsedlar. Men vi växlade ändå ett par ord då han ju var en av de centrala aktörerna i FRA-striden år 2008. Vilket slutade med att han och Annie Lööf vek ner sig i riksdagen och därmed öppnade dörren för en allt mer omfattande övervakningsstat. Och då står jag här vid Centerns valstuga på Sergels torg med Fredrik Federley. Du var ju en stor kämpe för privatliv och integritet i FRA-striden 2008. Och idag är den här frågan totalt död. Varför det tror du? Jag tror så här, samhällsdebatten går i olika cykler och nu har pendeln slagit om helt. Det kan nog hänga samman med också att integritetsdebatten då var så himla stark. Så sen var det många som drev den linjen som tänkte, men nu har vi liksom fått in det här så det sitter i ryggmärgen hos alla. Vi har sett ökat antal terrorattacker, nu är de lägre va, men under flera år sedan 2008. Vi ser kriminella gäng och så vidare och man vill ha hårdare tag mot detta av lätt insedda skäl. Men motvikten, rättsprinciperna, de finns inte kvar i debatten. Det är helt slagsida. Det hela faller ju tillbaks på frågan om mänskliga rättigheter och rätten till privatliv och privat korrespondens. Har politikerna slutat tycka att sånt är viktigt? Nej, absolut inte. Men som samhällsdebatten ser ut, och också det var ju nyheter idag om hur politiska riktningar gynnas av sociala mediedebatten för man har bottar och så vidare. Och i den debatten så hörs det väldigt tydligt ett krav på ökad övervakning, ökad kontroll och så vidare, hårdare straff och så vidare. Och den andra sidan kommer inte riktigt fram. Jag lyssnade på The Usual Suspects på vägen hit. Och de var precis inne på det här och sa, men nu är liksom hela idériktningen att allt bara ska vara hårdare, mer stoppa, krossa, kräv liksom. Och jag gör nog bedömningen att det ser lite annorlunda ut bland folk. Men vi har fått ett partiväsende i Sverige som sitter inlåsta i sociala medierbubblor och tror att sociala medier är verkligheten. De ser det inte som ett komplement till verkligheten eller ett arbetsverktyg, utan där är det händer. Men jag tror att går du runt här och frågar vanligt folk så tycker man att det är oerhört viktigt med personlig integritet och att man kan känna att grundläggande rättigheter är skyddade. Det blir ofta som så att om man frågar om de grundläggande rättigheterna, rätten till privatliv, så är folk positiva. Och sen så går man in på de konkreta förslagen och då är folk för dem också. så kan det ofta vara. Men jag tror att om du får föra en längre diskussion, och du har ju formatet att göra det. Så ett ordentligt samtal med flera olika politiska företrädare där man också får svara på de frågorna och försöka i varje tid hitta balansen. För nu är det en total obalans och den måste på något sätt upprättas. Och det kommer den att göra så småningom. För även det här kommer att ändra sig. Men då behövs ju sådana som du och andra som lyfter det i tiden när det inte är så opportunistiskt att göra det. Vi går vidare bland partierna. Då ska vi se. Jag står här med, uttalar jag det rätt nu, Gulan Avci. Gulan Avci. Ja. Och du är kandidat för Liberalerna till riksdagen. Det stämmer. Hur mycket övervakning ska vi ha i Sverige? Ja, men det ska ju alltid göras avvägningar och hela tiden vara i relation till individens personliga integritet. Det tycker jag är viktigt. Samtidigt så ser vi nu också att otryggheten breder ut sig i hela samhället. Och vi behöver ge polisen fler verktyg för att de ska bli mer effektiva i brottsbekämpning. Och då kan det ju vara läge att fundera på till exempel om inte det behövs fler kameror. Det är ju det som polisen själva efterfrågar. Och det är också det som många gånger är viktigt verktyg för att få bevis till exempel. Samla ihop bevis när ett brott sker. Det kommer hela tiden fler och fler förslag på övervakning.
Finns det en risk att det blir för mycket? Ja, men det är klart att det alltid finns en sådan risk. Därför är det så viktigt att man liksom klarar av att hålla två tankar i huvudet samtidigt. Man ska alltid göra avvägningar. Sen litar jag ju på hela rättskedjan att man fattar de rätt och kloka besluten när det kommer till övervakningsfrågor. Men vi behöver också som politiker adressera den stora otrygghet som väldigt många människor känner idag. Men jag tror ju inte att vi bara kan komma åt den här otryggheten, den här kriminaliteten, med bara repressiva förslag. Det behövs. Både hårdare straff och fler verktyg. Men jag tror vi också måste jobba förebyggande för att inte minst unga pojkar hamnar i de här miljöerna. EU-kommissionen har nu föreslagit att alla medborgares all e-post och alla elektroniska meddelanden ska avkrypteras, öppnas, så att innehållet ska granskas. Vad tycker Liberalen om det? Ja, men ta bara den här Encrochat-händelsen. Hade det inte varit tack vare att man hade tillgång till viss signalspaning och avläsning av korrespondens som sker på olika sociala forum, då hade ju inte heller den här ligan i Sverige kunnat hittas och anhållas och lagföras. Så att jag tycker att det är inte helt problemfritt, men ibland behöver man vidta åtgärder för att också skapa ordning och säkerhet i samhället och också komma åt de här gängen som förpestar livet för så många oskyldiga människor. När vi pratar om gängkriminalitet så är det oftast på fokus på förövarna, och det ska det vara. Men vi måste också börja se det enorma lidandet som en stor majoritet av alla människor som bor i de här områdena lider av. Alltså att man inte kan vara trygg i sitt eget bostadsområde. Vi behöver också hitta det perspektivet i större utsträckning i politiken. Encrochat, det var en kommunikationslösning som främst användes av de som har någonting att dölja. Medans den här nya chatkontrollen som EU-kommissionen föreslår, datalagring och sånt, det drabbar ju ändå alla. Litar inte politikerna på medborgarna? Självklart gör vi det. Nu är inte jag så insatt i just det här förslaget som EU-kommissionen har föreslagit. Så att jag passar just specifikt på den frågeställningen. Men rent generellt så behöver politiken vara mer handfast och säkerställa både lag och ordning, men också skapa trygghet som väldigt många människor i Sverige idag känner har tagits ifrån dem. Nu står jag här vid Moderaternas valstuga vid Sergels torg. Vad heter du? Jag heter Gustav Drugge. Hur mycket övervakning tycker du att vi ska ha i vårt samhälle? Precis så mycket som krävs för att stävja det ökade våldet som finns nu. Jag kan själv, när jag engagerade i Moderaterna, så var jag väldigt mycket mot Ipred och hela den diskussionen då. Och då lyckades, även beroende på hur man är lagd, men vi lyckades då få Moderaterna att ändra uppfattning och backa på några av de mest extensiva delarna där. Men då hade Sverige problem med piratkopiering. Nu har vi riktiga problem med förnedringsrån och att människor känns otrygga i sin egen hemmiljö och att människor skjuts på gatan som är helt oskyldiga. Det är en annan typ av problem nu än vi hade för 10-15 år sedan när vi diskuterade integritet stort sist i Sverige. Och nu tycker jag att kanske balans, det måste helt enkelt vara en balans, men nu är balansen lite mer på trygghetssidan och lite mindre på möjligheten att slippa övervakas. Tyvärr vill jag också säga. Det är mycket av de här förslagen, till exempel datalagringen, som innebär att man inte bara övervakar människor som är misstänkta för brott, utan alla medborgare och alla medborgares kommunikationer. Vad tycker du om det? Alltså, det är ju olyckligt att vi är här. Men det finns inte... Vi som parti tycker att gränsen när man måste tillåta lite mer övervakning, utan att kunna svara i detalj på när exakt man ska övervakas. Men den så att säga, balansen mellan att slippa övervakas
och kunna säkra en trygghet, den tycker vi den vilar lite mer på trygghetssidan nu än det gjorde kanske för 5-10 år sedan i Sverige. Ja, till exempel om nu står vi här mitt på Sergels torg, jag ser inte det, men jag utgår från att vi är övervakade där vi är nu så att säga med kameror, och det tycker jag är i sin ordning. Vad har Moderaterna att säga till de väljare som tycker att rätten till privatliv och privat korrespondens är viktig? Att, det tycker vi också. Vi tycker att rätten till korrespondens är viktig och att det ska inte vara fritt fram på nätet att kunna övervaka alla när som helst, hur som helst. Det tycker inte vi. Jag kan inte svara på detalj ifall vi har ett lagförslag nu som säger att man ska kunna övervaka oskyldiga, men det tycker inte jag i alla fall. Jag tycker inte det, utan det behöver vara någon form av brottsmisstanke. Och sen är det är en sak att leta efter vapen i källarlokaler, i miljöer där man misstänker att vapen finns som kan användas i gängskjutningar. Det är en annan sak att övervaka vanliga människor som skickar Gmail till varandra liksom. Då står jag vid Sverigedemokraternas valstuga vid Sergels torg. Vad heter du? Jag heter Angelica. En sån här kanske lite bred fråga, men hur mycket övervakning tycker du att vi ska ha i Sverige? För de som begår grova brott ska vi ha mycket övervakning så att vi vet vad de håller på med, så att man kan döma dem för brott som de begår. Men sen om man pratar ett större perspektiv i samhället så ja, jag tror att vi kommer behöva mer övervakning för att känna oss tryggare. Men sen finns det olika typer av övervakning. Det finns ju övervakning som kameror för att skydda oss från brott. Men det finns också övervakning via digitaliseringen, AI. Men det blir en större fråga. Hur mycket övervakning tycker du vi ska ha? Ja, jag tror att vi kommer se mer övervakning framöver. Men sen beror det på om det handlar om att skydda mig från brott, så är det bra. Det är också bra för att man ska kunna sätta dit personer. Men det blir inte bra om man övervaknar mig som är oskyldig på nätet exempelvis. Stänga ner mig för att jag har åsikter. Men ja, vi kommer nog se mer övervakning framöver, är jag kanske lite rädd för. De förslag som läggs, de riktar sig ofta mot alla människor. Om vi tar till exempel datalagringen. Det innebär ju att vanliga människor som inte har gjort någonting fel också övervakas. Kan du förstå om folk blir lite upprörda över det? Jag kan absolut förstå det. Men i grunden så handlar det ju om att få dit de som begår brott. Och då måste kanske vi som sköter oss bli övervakade också. Men om det handlar om, för mig så kan jag gå med på det ur ett politiskt perspektiv. Jag kan köpa det resonemanget om det handlar om att sätta dit de som begår brott. Jag pratade med Socialdemokraterna förut. De antydde väl att det kanske var så att gängbrottsligheten och bidragsbrottsligheten och sånt är sånt som kanske har utlöst mer krav på övervakning i samhället. Snarare det är väl deras politik som har möjliggjort för grova brottslingar att kunna begå brott. Det är ju inte de svenska myndigheterna som har knäckt gängen genom avlyssning. Delvis absolut, men den stora Encrochat, det var ju den franska polisen, så det är väl bara dålig retorik ifrån Socialdemokraterna återigen. Encrochat sköt ju in sig på folk som är misstänkta för brott, medan till exempel datalagringen lagrar information om alla människors kommunikationer. Är inte det ett problem? Ja, men delvis, absolut. Men om det handlar om att sätta dit de som begår brott, så får man nog köpa det under en kanske kortare tid. EU-kommissionen har föreslagit här nu att alla människors alla e-postmeddelanden och alla elektroniska kommunikationer ska öppnas och att innehållet ska granskas i jakt på olagligt material. Vad säger du spontant om det?
Spontant så låter det att det är för långt att gå. Alltså min privata mailadress och innehåll som är oskyldigt kan jag lova, att det ska öppnas upp för gemene man, där går man för långt. Alltså skiljelinjen måste ju vara om det är någon som begår grova brott eller är misstänkta för det. Där måste skiljelinjen gå, absolut. Sen kan det vara så att någon hamnar i hamnar där i skottlinjen, men det får man kanske köpa för att återigen ta förövarna. Det där, det var ett varv bland valstugorna. Inga överraskningar där direkt. Men jag får ändå en känsla av att många i de politiska partierna vet att de är inne på en farlig väg in i övervakningsstaten. Men att deras partiledningar inte bryr sig. Tvärtom, de ser mer övervakning och mer kontroll som en röstvinnare. Vilket det kanske också är, tragiskt nog. Det positiva, det är att ändå tycks finnas en viss medvetenhet om problemet. På nivån under respektive partiledning hos valarbetarna. Sammanfattningsvis kan man väl säga att den som tycker att individens rätt till privatliv och privat korrespondens är en viktig fråga, den har tyvärr inte så mycket att hämta i riksdagsvalet 2022.